Orkar du blåsa upp det nu till ny valrörelse? Nu får vi väl äta lite julskinka och sånt där. Men efter det så är vi på hugget. Det är klart det här är en möjlig... Alltså, det var väl inte oväntat att det här valresultatet i höstas skulle kunna sluta i ett nyval. Det kom väl möjligen oväntat snabbt. Men vi har väl haft det i bakhuvudet hela tiden. Ja, vad tycker du? Nu ska jag ge en boll som du kan smasha på. Vad tycker du säger om regeringsdugligheten hos din motståndare? Att det var för gratis. Ja, det var för snällt. Ja, nej, men det är ju ett rödgrönt haveri som har skett i Sverige. Jag tror inte Sverige någonsin har haft en regering som bara har suttit i 2 månader. Det är klart, en mycket viktig orsak till detta är att Stefan Löfven valde att sy upp sig med Miljöpartiet i regeringen och ett avtal med Vänsterpartiet. Och det omöjliggjorde ju sen i nästa steg att kunna diskutera med oss. Därför det blev för vänsterorienterat och han hade ju redan bundit upp sig med dem för olika politiska ställningstaganden. Och ja, många hade väl trott att han nu skulle välja att haka av Miljöpartiet. Men det valde han ju inte. Nu går han ju till val med den här vänsterkoalitionen istället. Och det är klart, för oss är det en stor möjlighet nu att ta tillbaka regeringsansvaret. Att ge Sverige en stabil regering igen efter det här haveriet. Men ni är ett sargat gäng ni också. Moderaterna har ingen ledare. Ja, det kommer. Hägglund hänger på gärdsgården. Det tror jag inte. Alltså jag tror att Moderaterna kommer ju ha en ledare här inom kort. Så att det är. Men Sverige styrdes i 8 år av den alliansregeringen. Och vi går ur den här finanskrisen som är en av västvärldens starkaste ekonomier i vårt land. Och det beror ju på den stabila politik vi förde. Och så har vi sett det här haveriet och så ska nu människor välja. Så jag är fylld av tillförsikt för alliansen inför det här extra. Du pratar om rödgrönt haveri och Löfven pratar ju ständigt om er ovilja att samarbeta. Hur bra är ett öppet politiskt ställningskrig som ingången är ny? Valrörelsen när liksom läget redan är infekterat. Ja, men nu är det ju nyval, så nu kommer ju diskussionen. Vi kan ju diskutera varför nyvalet utlöstes, så där har vi ju, alltså Löfven valde att göra detta. Det är riktigt att det blev ett låst läge, men jag menar att bakgrunden till det är att när han tog in Vänsterpartiet och Miljöpartiet så blev det inte längre möjligt med de här förhandlingarna kunde, men de ledde ju ingenstans mellan oss och dem. Så att nu får väljarna gå till valurnan igen och försöka reda ut, vill vi ha ett mer utpräglat vänsterstyre i Sverige, för det är ju en möjlighet att ge dem ett starkare mandat, eller vill vi ha tillbaka en alliansregering som styrde Sverige stabilt och framgångsrikt? Vad skulle kräva för er del av Löfven för att det inte ska bli extraval? Han har ju fortfarande möjlighet innan det liksom officiellt utlöses. Men jag uppfattar inte att det är det sätt han berättade det här på är ju bara konfrontativt. Så nu är vi helt inställda på att gå till extraval och att då naturligtvis vinna tillbaka en alliansregering för Sverige. Men det kan ju mycket väl bli så att vi hamnar i 2 minoritetsblock med Sverigedemokraterna som vågmästare. Och då måste ni ju ändå ha knäckt, oavsett vem som blir den största minoriteten, måste ni ha knäckt nöten. Hur ska det gå att regera? Mm. Och det hade ni kunnat välja redan igår genom att lägga ner rösterna på eget förslag. Men det gjorde inte. Fast det är ju en konst. Alltså det här, vår budgetmotion var ju den vi gick till val på. Det är klart att vi lägger fram den och röstar på den. Så har alla partier alltid gjort. Och det bekräftade ju även Magdalena Andersson att Socialdemokraterna har alltid gjort så själva när de har hamnat i samma sits. Så att, nej, men det är ju riktigt. Men i framtiden kan det bli så. Ja, det är helt rätt. Och därför så sa vi ju igår från alliansen att vi behöver, även om vi nu går till val och har olika alternativ, så behöver vi ändå enas, och helst före valet, om vissa spelregler. Ja, och det har ju att göra med av konstitutionell karaktär, alltså det här att man kan tillsätta en minoritetsregering och att det gänget som liksom då förlorar valet ändå släpper fram minoritetsregeringen. När nu Sverigedemokraterna säger att de kommer rösta emot alla regeringar. Mm. Och också att man då kan få igenom sin budget. Ja, den lösningen blir. Ja, vi får väl anledning att träffas många gånger nu då. Eller hur? Ja, tack för att du kom. Jag hoppas du ser fram emot det. Självklart.